Okej, så det där videon kommer bara vara jag som säger att den videon där jag sa att nästa video kommer Lava Hink vara med, det är nog säkert falskt, för att jag känner nu, tror jag, att jag kommer vilja ladda upp mera videor som ett VR-chat och det. Så jag kommer liksom säga så här nu att videon med Lava Hink kommer vara i framtiden i alla fall. Så ni vet att det är liksom inte så att jag struntar i att ladda upp videon med Lava Hink just nu.